Ja. Berättar du vad man ska göra? Ja. Ja. Har jag målat idag? Har jag målat? Ja. Var det roligt? Var det roligt, Oskar? Var det roligt när mamma målade? Ja. Ja. Säg något då. Tycker du så? Ja. Vad bra. Vad bra du pratar. Du pratar så bra. Mamma målade idag. Kan du säga pappa? Inte än. Ja. Oj, vad bra du pratar. Oj. Du pratar så bra. Du pratar så bra. Vad tungt det var. Oj, oj, oj. Så. Ja. Ja, det var inte så skönt, va? Vänta.